Jakob Andersson har utnyttjat att Linnea Sjö befann sig i en särskilt utsatt situation. Ja, men vänta lite. Du avbryter inte mig. Ändå väljer han att våldta henne. Idag så föll domarna i det uppmärksammade NIT-målet. Ni och era kollegor på advokatbyrån Heder bidrog med avgörande bevisning. Hur känns det? Ja, det känns naturligtvis väldigt bra att rättvisan segrade för en gångs skull. Fitta feministluder, hoppas att du blir våldtagen. Är det inte dags att vi inför kastrering för våldtäktsdömda snart? Ursäkta? Du måste berätta för polisen. Men jag kan inte. Vi skyddar dig. Överfallsvåldtäkt i hemmet. Jag tror att det kan vara samma gärningsmål. Och jag vill att du ska veta att du är inte ensam. Jag kommer att vara med dig i varje steg. Har vi en serie våldtäktsman som väljer sina offer bland våra klienter? Tror ni att blev våldtagen? I så fall kunde han ha valt vem som helst av oss. Vi vet att han är en högrisktagare. Och att han har mask. Och att han förmodligen inte lämnar något DNA. Karin, högg honom med en kniv. Han har ett sår här. Vi kan inte ens vara säkra på att det är han. Det är han. Vi måste stoppa honom. Du ska träffa honom igen. Förr eller senare kommer han begå ett misstag. Vi måste få fram bevis. Våldtäkt handlar inte om sex. Det handlar om makt. Vi kommer göra det igen, det vet du. Långt har vi rätt att gå när systemet inte fungerar? Du är helt ensam, Karin.